Sändningen presenteras i samarbete med Kosta, en plats att uppleva. Landvetter Bil, för tryggare bilägande. Och ICA Kvantum Munkebäck, öppna för goda möten. Sådär ja, lagom till 11 kaffet kommer detta lilla mästerverk. Är jazz farligt? Allt fler svenskar kommer ut som jazzkanter. Hur sprids denna farsot? TV-legendaren och tillika gitarrsamlaren Rickard Olsson förklarar. Och jazzgrammisvinnaren Martin Hedros bekänner. Och den fantastiska Vanessa Mitt ligger här och spelar för oss. Det blir en kamp, kamp blir det på liv och död. Välkomna! En kamp på liv och död med Holger Hund direkt i din YouTube varje vardag klockan 11. Och så tar du genvägen och springer du. Naturligtvis via det här som vi på svenska brukar kalla för vad då, Mats? Facebook. Ja, precis. Facebook. Vi ska inte använda ordet prenumeration för jag har Mats lite svårt. Hur har det gått med prenumerationssnacket egentligen? Vad är det man gör om man prenumererar? Per är ju en väldigt snäll människa på ytan, men egentligen är han hård som sten. Ta bort dina händer, det här är min avdelning. Ja, förlåt mig. Prenumererar du på den YouTube-grejen? Vad härligt det är att det är fredag och sånt. Det är görgöt. Vi ska prata om jazz. Är det farligt? Både Mats och jag, vi har ett komplicerat förhållande till den här jazzmusiken som drabbar sprider Sverige och världen. Vi har tagit hjälp av de som har faktiskt har drabbats rejält utav det. Vanessa Liftig, välkommen hit. Tackar. Jazzdrabbad. Ja. Vad använder jag? Är det här när ni ställer för aggressiva frågor? Eller? Ja. Ja, den kommer till quiz-sidan. När du känner att du får nog, då tycker du på den. Ja. Då plingar vi och då tar vi ett steg tillbaka. Vanessa, då, man får vara lite försiktig med henne. Hon växte upp i ett jazzhem. Hon har bott ihop med en jazzsångare. Hon har drabbats av jazzen. Men som ni ser, hon verkar pigg i alla fall. Ja. Fantastisk sångerska är det också. Det ska vi göra senare idag. Jag ser med dig. Vi återkommer till detta om en liten... Fan, jag fick rysningar nu när jag pratar jazz. Ja, nej, men det är den. Det är inte att leka med. Man får vara försiktig. Håll behörigt avstånd till YouTube ifall du också skulle drabbas. Mats, du har kollat på nyheterna. Det här är nyheter av mer personlig touch kan man säga. Vi hade ju pratat lite sist här om Häromsistens som vi brukar säga också. Ja, det är ett nytt program, Häromsistens. Nej, vi pratade om soltimmar, att vi inte hade några soltimmar, att det inte fanns någon sol, att det var öde, det var slut med solen. Jag har en nära vän till mig som har varit i Portugal och där har det varit sol kan man säga. Han kom nu hem till Göteborg och var helt förstörd faktiskt. Men han sa att på onsdag, enligt Expressen, så kan det bli sol. I en timme kanske eller några minuter. Så då ser vi fram emot det. Det är ju dagen innan julafton. Ja, det är det ja. Ser du fram emot solen? Absolut. Jag hörde ju att vi inte haft så här få soltimmar i december sedan 30-talet. 34. Mm. Och vad hände mer på 30-talet, Mats? Hitler kom till makten. Spanska inbördeskriget. Ja, faktiskt. Ja. Stalins utrensningar. VM i fotboll var väl i Italien 34? Eller var det ja, 36 OS i var det OS i Berlin. Ja, men ni har ett jävla skitårtionde var 30-talet i alla fall. Och dåligt med sol hade de också, som om vi är förvånade. Nej, det är vi inte. Och jazzen var ju speciellt stor under 30-talet. Jag har inga som helst belägg för det jag säger nu. Men det känns som det var det. Så att det ena gav det andra. Ja, gav det tredje. Och det är du, Mats, då... jag är med nu. I alla fall, apropå detta soltimmar och jazzmusiken som de säger i Finland. För en liten stund sen pratade vi med vännen, kollegan och... nära vännen? Ja, vad vi ska kalla honom eller någonting i alla fall. Jazzförrädaren kanske. Rickard Olsson, som skulle varit med direkt. Han kan inte det, han har ett annat viktigt personligt ärende just nu. Men vi pratade med honom. Ska vi kolla hur det gick? Kan vi göra. Då gör vi det här. Vänta, jag ska ta bort den där. Det känns lite ju faktiskt. Jag håller lådan så ska jag bara... Ja, klassförrädare heter det förr. Nu heter det jazzförrädare. Det stavas med samma... Stavas på samma sätt. Varsågoda. Tack så mycket. Här är han. Då har vi med oss honom, Rickard Olsson, direkt från en plats någonstans i Stockholm. Hur mår du, Rickard?
Nu tackar som frågar. Jag har Vasasport i munnen precis. Du tog mig på bar gärning. Jo, men 36,9 behåller maten. Man får vara nöjd. Vädret i Stockholm, vi har pratat här tidigare i sändningen om att vi hoppas på att kunna få ana sol nästa vecka. Har ni någon sol i Stockholm? Nej, jag har inte sett solen på mitten av november tror jag, senaste gången. Och sen, jag har inte sett mina barn i dagsljus, bara korta fragment på helgerna. Annars är det bara mörkt. Men, är du säker på att det var dina barn, så det inte var grannen som var lika grå? Kan vara högst, det är högst osäkert alltså. Men jag lärde mig igår att det finns en kille som har skrivit en bok som heter Mörkermanifestet. Det är viktigt med mörker. Vi har för mycket så här ljusföroreningar nu. Oj! Ja, precis. Men... städerna. Och det visste inte jag att en fluga, du vet, om man har en glödlampa så kommer det flugor som surrar runt de här glödlamporna. Ja. Och de surrar så tills de dör eller blir uppätna. För att det är inget naturligt ljus för dem. Men är det så, är det så att vi måste känna mörker för att känna glädje i ljuset? Alltså jag tänkte det, när man lyssnar på musik som är lite depressiv. Så, för då kan man bara The känna, kan man bara känna riktig glädje. Kan det ligga någonting i den frågan som vi inte förstod riktigt? Jo, nej, men det tror jag visst. Mm. Det vad var det Björn Borg sa när han blev turistambassadör för Sverige? Att det, vad är det som är unikt med Sverige? Man, vi har ju de fyra årstiderna. Men du, Rickard, jag tänkte på det. Ja. Hur mår du? Du är på radion, du är nygift. Är det gött eller? Ja, jag brukar säga så här, det här skitåret 2020. Allt viktigt är bra. Och man kokar bort en massa trams, såna här farsotsår. Och ser till det viktiga. Och det viktiga är bra. Kärleken, familjen och det man har och ska ha nära. Det är bra. Du, det är jädra gött att du är nygift och sånt också. Men Mats här berättade att du har en gitarr. En Gretsch-gitarr. Och eftersom jag då är Gretsch-konnässör. Kan du berätta lite om den här Gretschen? Ja, men det är Brian Setzer signature Gretsch. Så det är den som Stray Cats-gitarristen har. Det är hans signaturmodell. Är det den blåa eller den vita? Nej, det är den orangea, snygga. Han har en vildkatt på. Det är den han har på första plattan, tror jag. Alltså den som är Chet Atkins färgad? Ja, precis. Den är så snygg så att det är helt otroligt. Det är som ett konstverk. Det är ju faktiskt så att du är ju en väldigt duktig gitarrist, något i lundom, tycker jag. Och samlat... Jag ska säga så här, att jag är väldigt duktig ensam hemma. Då kan jag till och med ibland säga, fan, det här låter ju riktigt bra. Men så fort någon ska titta på eller lyssna på när jag spelar, så drabbas jag av en enorm scenskräck. Och det kanske man inte tror, eftersom jag har gjort galer och till höger och vänster, men Det är jätteläskigt. Och spelar man musik och är obekväm så hörs det. Då blir man dålig på en gång. För finmotoriken funkar liksom inte. Var började gitarrismen hos dig? Jag började som saxofonist faktiskt i ett band som heter Femte kolonnen. Som skulle vara jättesvåra och djupa. Och lite så här reper, barnlustans lakejer. Bara att vi gick i nian och var... okyssta allihopa, liksom, helt ofarliga barn. Så då började jag som saxofonist i det bandet. Och sen så var gitarristen så pass dålig så han behövde hjälp. Så då började jag spela lite gitarr också. Jag har spelat med honom också, tror jag, känns det som ibland. Du, om vi tar, jag anar någon slags postpunk i Gävle här, tidigt 80-tal kanske. Jag är rätt ute. Du är helt rätt ute, helt rätt ute. Långa rockar och sjalar och... Dilemmat jag känner, Rickard, är alltså när man, den gitarren du pratar om, både Brian Setzer-modellen och Chet Atkins-modellen som vi nämnde tidigare, är ju tjocka, rejäla jazzgitarrer. Och nu kommer då den här bomben att du också har spelat saxofon som kanske är det ultimata jazzinstrumentet. Ja, säg. Är du inte farligt nära detta avgrundsdjup som brukar kallas jazz? Farsoten är jazz. Jag vet inte vad ni har fått ifrån. Alltså, vi var ju djupa ungdomar. Så faktum är att redan tidigt 80-tal, så jazzen och punken har alltid gått hand i hand för mig. Va?
hur konstigt det än kan låta. Treakkordspunk, men också så här, vi lyssnade på John Coltrane, alla liksom The Bird, Miles Davis. Det har alltid gått. Och faktum är att musikklimatet i Gävle har varit väldigt mycket jazz, och punken har varit, det har inte varit något problem. Så jag nu börjar man ändå ana, tänker jag då, om vi tar musiker, kända musiker från Gävle, alltså men Thomas Di Leva och du får vi väl lägga in här då. Det är inte så många kvar. Det känns ändå som att ni flydde jazzpunken i Gävle. Jazzpunk har inte, men de har gått hand i hand som två parallella spår. Någon jazzpunk har vi. Fan, vilken vidrig genre. Jazzpunk. Det var det äckligaste jag kunde säga sen leverpaj. Men alltså, men jag måste bara, för jag är fortfarande lite, när du just ställer likhetstecken mellan jazz och punk, jag är fortfarande lite sådär, jag håller mig. Jag kan säga så här, vi har Jojen Björklund, Korven Larsson, det är sådana här gamla som spelade på Nalen och sånt. Och som reste runt, saxofonister och klarinettist. Så att jazzen har varit stor i Gävle. För oss då, Mats, jag känner ju stark aggression när jag bara tänker på jazz. Mats blir lite orolig och börjar röra sig. Ja, det känns inte. Vad är ditt råd för att vi ska kunna närma oss jazzen på visst socialt behörigt avstånd, men ändå inte känna detta äckel? Jag tycker ni ska börja lyssna på Coleman Hawkins. Det är så här soft, enkel Antecknad. Jazz. Jag ska skriva det. Ja. Coleman Hawkins med C. The Hawk. Ja, The Hawk. Och så ska ni, ja. Och John Coltrane Ballads. Där har ni perfekt ingång till... Men det blir inte så jassa. Då alltså, jassa, att man lyssnar på det och sen så rätt som det som har en espressomaskin och men alltså hela den och går omkring i basker och röker cigaretter utan filter och, alltså det, nej men det måste komma inifrån. Det ska inte vara någon etikett att man ska kokettera med sitt jassande. Det måste ju vara ärligt att komma inifrån. Annars, jag förstår precis vad ni menar. Att man ska lägga sig till med en massa attribut. Alltså, jazzälskare är ju lite som folk som är med i Mensa, en nyblivna veganer eller älskar Bob Dylan. Man behöver aldrig fråga dem för att de kommer att berätta det för en. Bob Dylan är inget fel på. Lägg av. Ja. Det första de gör. Alltså, träffar du någon, hallå jag heter Per. Hej jag älskar jazz. Säg då Lennart eller Göran eller vad han kan heta. Ja. Nej, det här ska inte vara någonting som man koketterar med. Nej. Och sen jazz är ju liksom, ni har ju hela spektrat av jazz också. Det här, nu går det lite easy listening jazz. Men, och det, men... hela, alla de här från Blue Note-etiketten som sen blev swing och lite, det går ju in i hiphoppen det där också. Så att det, ja, men jazz är så jävla... Det är ett till förbjudet Rika, ord där tycker jag. Jag tänkte det, Rika, jag vet ju att du har ju inte bara gretschigt här utan du har ju faktiskt... Man skulle kunna kalla dig, eller skulle kunna kalla dig för en gitarrsamlare, om vi ska vara helt ärliga. Ja, och då är lite grann. Hur många gitarrer har du? 12 tror jag. Ja. Och det är ganska fina gitarrer vill jag minnas. Ja. Så. Har du köpt gitarrer utifrån, du har aldrig köpt gitarrer utifrån liksom en jazzfabless utan... Nej, och kanske Brian Setzer-gitarren är lite så här jazzburk sådär. Men den är så jädra snygg så den köpte jag för att den är så vacker. Och sen så älskar jag ju Brian Setzers gitarrspel. Jag tycker liksom jag blir knockad varenda gång. Och jag fattar inte hur gammal var han när första Stray Cats skivan kom ut. Han kan inte ha varit så här 20-18. Brian Setzer slog igenom ett amerikanskt band, egentligen slog igenom på den här sin Atlanten. Tre snobbar, killen stod och spelade trummor. Killen som hade ståbasen stod på basen och spelade. Så var det Brian Setzer som var riktigt skicklig. Sen, och det var någon slags blandning mellan punk och rockabilly. Och väldigt mycket hårskilje. Men sen hamnade ju han i spelet. Ja, han hamnade ju, han startade ju Brian Setzer Swing Orchestra, så han hamnade ju träsket. Man hamnade i jazzen hur man än gör. Rickard, jag tycker vi väver ihop denna morgon. Tack så hemskt mycket för att du var med. Ja, men vad fanken, ni måste ju börja gilla jazz, grabbar. Kom in i matchen. Ja, då är vi klara med Rickard Olsson. Det här med saxofongrejen också, att vi har saxofon i musik. Nej, inga saxofoner. Det är bara Kirk Brandon som får göra det, tycker jag. Men ja, gammal gottare. Skit i det, som vi säger. Ja. Tack. Tack. Du, Rickard Olsson, ha det gött så hörs vi. Ha det gött. Singling. Hej. Hej.
Ja, där försvann Rickard Olsson från en inspelning tidigare idag. Vanessa, ja. Var det något av alla de här namnen som Rickard koketterade med som du kände att du kände igen? Ja, alla. Va? Ja. Det är, ja. Men du, alltså du, pappa är jazzmusiker och amerikan också, eller? Mm. Och hur såg det ut i hemmet när du var liten? Stod han där med en saxofon och bara... Eller hur var det? Ja, alltså det beror på vilken typ av jazz du spelar. Men lejonparten, ska jag säga, av de olika förgreningarna kräver ju en hel del övning. Så att han har ju spelat liksom, han är ju helt neurotisk med sin övning. Så han står hemma och sen när jag var liten så spelar han sina skalor. Vad är det för instrument? Saxofon. Ja, oh, naturligtvis. Spelar han sådana här improvisationsgrejer också sådär, där bara blip, blip. Ja, visst. Ja. Och sen har han brukar öva till metronom också. Som han successivt genom åren så glesar han ut liksom antal slag. Så här, jag har studio i huset där mina föräldrar bor i källaren. Så kommer jag ner så här och så ställer jag mig utanför dörren så har jag liksom klick. Nej. Klick. Ja, nu är vi nere på 3 BPM här eller någonting. Alltså. Det är liksom... Men hur kan du ens hålla takten till det? Nej, men det är ju då en etta varannan takt. Ja, men helvete. Ja. Men om vi vänder på det, vad är jag frågade Emrik en gång, vad är grejen med funk? Vad är grejen med jazz? Ja, vad är grejen med jazz? Det beror på vilken jazz vi pratar om. Vi kan inte klumpa ihop all jazz. Bebop. Starka liksom. Ja, men det är sån här. Ja, och så har vi standardjazz. Vilken är den? Jag skulle säga att det är föregången till bebop. Alltså jazz, känner ni till Real Book? Det är den där alla låtar man aldrig vill höra. Nej, stopp. Nej, men många av de här låtarna är ju egentligen pop, alltså dåtidens popmusik. Det är låtar som förekom i musikaler. Och sen så kommer beboppen och liksom trashar hela den traditionen genom att ta de här melodierna och spräcka upp dem och börja improvisera på dem. Så det var ju ramaskri. Men det, alltså på någonstans så var, man gjorde någon slags uppror där på något sätt. Nu har det blivit för lugnt i jazzen. Nu jävlar ska vi... hittar vi skojpiller och så stökar vi till allting, eller? Jag vet inte. Du, vi har ju en person i Green Room. Kan vi lägga ut som sitter där? Där ja, Agge! Agge, är du också en sån jazzperson? Ja, älskar jazz. Ja, men vad är det med dig? Nu drar vi ner hans mikrofon med en gång. Så. Det var det. Usch, vad håller han på med? Men du hade... Känner du inte att vi är omringade? Ja, men... Vi har en där, ja, det... och så har vi en där. Överallt. Så... Nej, men vi går tillbaka till Agge här. Ja. Vad är... Vanessa är ju ändå drabbad sen barnsben. Vad är din... Kom fram och ställ dig här bredvid. Jaha. Ja. Det är lika bra när vi ändå har misären här. Så kliv in i bild tycker jag. Och så tar du... Om Vanessa tar den där svarta markeringen där ungefär så. Och så tar du den där så ska vi se om vi får bild. Vanessa kan gå in lite grann. Vanessa är lite så här försiktig i dessa tider. Och det hedrar henne. Det är bra om ni syns båda två. Så. Jag tänkte nämligen fråga. Ja, gör det så ska jag gå bara fixa bilden på dem. Vad bra. Vanessa, vi pratade om Manhattan igår lite. Och i USA att det var större jazz där än vad det är här. Ja, ska jag säga. Hur är en bild av det bara? Nej, men går du in på liksom ett café eller en diner och ska käka frukost en lördag. Så är det sannolikt att det spelas alltså modern instrumental jazz i lokalen. Det låter väldigt avancerat, modern instrumental jazz. Alltså det låter så här. Ja, man hade ju kan tänka sig att det skulle vara lite mer kommersiellt liksom med sång och sådär. Men nej. Nej, det är det inte. Nej. Jag får lite upprörd. Jag känner också det. Du gör den här, nu har du gjort en platta på svenska. Du sjöng jazz mycket förr. Ja, vi får göra fortfarande. Titt som tätt. Tillar lite fortfarande så att säga. Men varför tog du steget från jazzen? Har du lämnat jazzen? Varför gjorde du det i så fall? Nej, men jag ska aldrig säga att jag egentligen har så här, tagit klivet in i jazzen. Jag har aldrig etablerat mig som en jazzvokalist. Nej. Jag har alltid på begäran sjungit jazz. Och sen har jag plankat mycket hemma, suttit hemma och jag lärt mig, jag lyssnar mycket på jazz och sådär, men
Nej. Alltså jag kan bara berätta att Vanessa och jag träffades för ett par år sedan, väl första gången. Och jag blev golvad som gammal punkrockare när jag hörde hennes platta Göteborgs pyramider som kom, som är fantastisk. Och jag var ju lite orolig innan jag satte på den. Jag kände att nu kan det vara jazz här. Mm. Det var inte det, utan det var kontemporärt och det tilltalade även mig. Nej, men du är fantastisk sångerska, du är fantastisk textförfattare också. Och det, man märker inte den här traumatiska jazzbarndomen, tycker jag. Jo, men ett tränat öra kan jag hålla. Jag älskar ju harmonik och så. Mm. Ja. Alltså det som liksom navigerar bort ifrån rena treklanger typ. Mm. Och det är ju rakt nedstigande led i jazz, för mig, kommer från jazzen. Anders Augustsson, Agge, jag ställde frågan, du fick aldrig svara på den. Nej. Förut. Hur hamnade du i detta inferno av jazz? Jag vet inte om jag har hamnat så mycket i jazzen, men... Ja, det är den här vanliga pluggat musik och så. Mm. Ja, musiklinje. Ja, ja, musiklinje börjar på... Utbildad riktig musikant. Du vet, kommer från en liten håla, står och spelar i sitt rockband, kommer till gymnasiet, börjar estetklass, fattar att okej, okay, man måste hålla på med jazz. Ja. Börjar spela tankonetter på sådana vägar. Det var lite faktiskt den vägen som... Har du spelat blåsinstrument? Nej. Det är ändå hedare lite. Ja. Vad var hålan? Nördinge. Åh, herregud. Det fanns ingen jazz i Nördinge. Nej. Jag tänkte på det, Vanessa. I mitt manus här jag skrivit. Jag tänkte bara att jag skriver den och så får du svara. Ja. Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan. Wu-Tang som vi säger. Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan är ju ett hiphopband. Fan, jag känner mig gammal. I ett hiphop, en hiphoporkester. Kan du berätta om Wu-Tang Clan lite bara? Du, nu kommer då, kan du ta den, det här blir jättebra för att göra dig lite nervös. Ja. In i kamera ett där då, mitt liv med Wu-Tang Clan. Åh, herregud. Jag kontaktas av en rappare som kallar sig för Leader P eller Palestine. Han skickar mig ett beat och så säger han, det här är ett lite konstigt beat. Testa att göra någonting på det, och så säger han inte vem avsändaren är typ. Men det är bra folk bakom liksom, för att peppa mig så. Jag gör en refräng och så skickar vi iväg det, och sen så får jag svar några dagar senare att det här var väldigt väl mottaget, och personerna bakom är Wu-Tang Clan som ska släppa ett album, och på den vägen är det. Jag börjar liksom spela in refränger på otaliga låtar. Jag höll på med det här i 2 år. Mm. Mm. Och så visade det sig sen att den första låten jag spelade in som de blev så nöjda med fick jag höra efter ett tag att men det här kommer bli singel för albumet och liksom, det ska bli video och bla bla bla. Och sen så går det 2 veckor och helt plötsligt får jag ett nytt telefonsamtal när de berättar för mig att det här kommer inte alls släppas, utan albumet ska auktioneras ut som ett konstverk. Mm. Vilket det sen gjorde. Och vem var det som fick albumet? Vem köpte albumet? En vidrig, hatad världsmedborgare som heter Martin Shkreli. Och han med medicinen? Ja, som typ uppar AIDS-medicin och sånt där. Vansinnigt. Alltså 400%. Köpte rättigheterna och höjde priserna med rätt mycket. Ja. Ja. Men han blev sen åtalad för skattebrott. Och åkte in på finkan. Och FBI har nu konfiskerat albumet. Ja, du får formulera. Det här är ju så att, bra grejer. Du jobbade med ett internationellt Wu-Tang Clan. Och skivan... har ingen hört, för den är i fängelse, kan man säga så? Ja, så kan man säga. Konfiskerad av FBI. Ja, det är bra. Det här är stor. Agge, känner du igen dig? Har du blivit konfiskerad av FBI? Nej, jag har faktiskt inte det. Inte det, är inte så mycket, det är inte så mycket. Det är inte så mycket jazz i det, utan det är mer punk i det, känner jag. Ja. Faktiskt. Det här var ändå hopp, tycker jag. Ja, på det ändå kändes... Vilka brukar du spela med när du inte spelar med Vanessa? Jag spelar med ett band som heter Sir Was. Ett Göteborgsartist. Musikstil? Det är lite sådär elektronisk... Vad fan är det? Ja, men det är lite... Okay, det är lite elektronisk. Ni fattar. Atmosfär, ambient-aktigt. Och så spelar du med säkert... Ja, Embrik Larsson är funky. Funkkungen, tomtefar. Jag har spelat i hur många år som helst. Ja. Sen så har jag släppt en egen platta nu i höstas. Jazz. Nej.
Hörrni, ja, men vad roligt att du här. Nu såg du ut som jag tappade fattningen, men det bara, vi kommer till något väldigt trevligt här då. Ska vi lägga in kamera ett där så? Precis. Jag vet att ni båda, både Vanessa och Agge, har sett den här. En utav, från, det här är ju ett hårdrocksband från kanske den bästa musikfilmen som någonsin har gjorts. Och de har då senare fått uppträda i sina rollfigurer. Och vid ett tillfälle så fick då Spinal Tap frågan om hur de kände inför jazzen. Ska vi ta den där? Den kommer nu här. Kommer den där så. But you know, the fact is that jazz is mistakes. You're playing a song, but you do wrong. It wrong. You're playing it wrong. You play it wrong, yeah. Then it's like everyone goes, and oh, great, jazz, oh, art form, yeah. Art form. Yeah. You played it wrong. Yeah, yeah. You didn't get the melody right. It's, a lot, it's a lot of wrong notes, that's especially right. People that play jazz saxophone. Oh, for God, they're the worst. I don't know what they're doing. It's not even. And they teach that in schools. They teach that you can get a degree in how to play it wrong. Yeah, that's what. Yeah. That's crazy. Yeah. So we've taken the other tack. We've taken the other tack, and basically, let's play in the key. Yeah. The notes. Play the notes associated with a given key. Yeah. C. Now, which is not to say that we do not improvise. He'll take off. Oh. He will improvise like crazy. Yeah. But it's all intentional. Ja, ni har sett den ut i alla fall. Underbart klipp med Spinal Tap. Ni gillar det här, eller hur? Ja, gud. Får man skämta om jazz, Vanessa? 100%. Åh, vad skönt. För vi ska nämligen ge oss på en annan god vän. Jazz, han fick Grammis för bästa jazzplatta i år. Han började ju så jädra bra i punkaktiga band. Och sen var han på världsturné i massa år med Soundtrack of Our Lives. Men nu verkar det ha blivit jättesvårt här. Vänta, ska vi koppla in dig där? Nej, hallå, Martin Hederos! Hur mår du? Ja, jag mår bra. Lurarna funkar inte, men jag hör er bra ändå. Ja, vi hör dig bra också, Martin. Så det är lugnt. Grattis till... fan, håller du på med? Grattis till jazzgrammisen, får vi väl säga. Lite svårt, motvilligt kanske. Ja, precis. Det var ju nästan ett år sedan, men... absolut. Hur kändes det att få en jazzgrammis? Det var ju speciellt i och med att jag var själv den här gången och fick det. Jag har ju fått det med mitt band förut. Du har fått Tombruket. Aha. Men nu fick jag gå upp själv eller tillsammans med min ljudtekniker och producent och hämta det. Så det var ju, jag har ju fortfarande lite sån jante jävel på axeln med jassen. Så att jag tyckte det var både genant och fantastiskt. Du har alltså fått jazz-grammis fler gånger än en gång? Ja, för det var fan min femte. Ja. Ja. Så, femte, då kan Vanessa, då kan ni prata med Martin. Så... Nej, men Per var lite... Men det här, vi måste komma in, vi måste förstå det här. Vad är grejen med jazz, Martin? Vad är grejen med jazz, Martin? Jag har ju både så att säga... Lite räddad från jazzen och av jazzen skulle jag vilja säga. Så jag kan se det från båda håll. När jag var 20 och blev liksom kidnappad av Nyfött Nordlers. När jag bara var inne på jazzrock. Då var det precis vad jag behövde, att spela stenhård boogierock i 18 år. Men sen så... När Don Berglund frågade mig om jag ville ha med i Tombruket, så var det precis lika stor befrielse att... Få börja spela jazz igen. Så att det finns olika tider för allt. Det grejen med jazz är, jag skulle säga att det är som musiker för mig, typ när jag började spela med Dan Berglund och Johan Lindström och Andreas Wellin då i Tombruket. Det var liksom känslan av, om du tänker första dagen på tågluffen när du har gjort klart grundskolan och gymnasiet. Den befrielsen var det. Det var allt. Kändes möjligt. Så känns det att spela jazz med bra medmusiker. Vanessa, känner du igen den här känslan? Kan det kännas som första dagen? Har du något, skit i om du har tågluffat eller inte. Men lyckokänslan som Martin beskriver. Alltså det har funnits med mig konstant i så jävla många år. Så att jag tror inte jag har en sån där... Liksom, jag har inte gått in och ut ur att praktisera jazz på det sättet. Men jag ser, för mig är det en trygghet. Martin, är det en trygghet för dig också? Ja, det skulle jag faktiskt inte säga. Jag tycker fortfarande att det är enormt utmanande. För det är sån jäkla nivå på alla man musicerar med, undantagslöst i jazzvärlden. De som har orkat hålla på
och är kvar vid det här laget. Det är liksom, så att det, har jag en dålig dag kan jag känna att jag kämpar för att hålla huvudet över ytan. En bra dag tycker jag att det är, som sagt, alla möjligheter det finns i hela världen liksom. Men alltså du många år så var du ute med Ebbot och Soundtrack of Our Lives och Mattias och alla goa gubbar där. Spelat Nashville, ja, fan spelat arenor runt omkring, jättepublik och sådär och folk är bara och sen så kommer du till en miljö där så fort du tar en ton så är det någon jävel i publiken som ska sitta och vad du kan spela bra. Känner du igen det? Ja, alltså där är jag med dig fullt ut. Alltså, solapplåderna stressar mig fortfarande enormt. Och det vet jag många jazzmusiker som också tycker det är väldigt onödigt. Och det vi gör med tonbruket till exempel är att vi väver ihop alla solon. Så det finns oftast ingen chans att applådera eller förstå när någon börjar eller slutar. Liksom. Så man kan finta bort publiken på det sättet. Men har du den här bakgrunden? Vanessa har ju vuxit upp med jazzpappa, till lika amerikansk jazzpappa. Det kanske är det värsta man kan växa upp med, kan jag tänka mig. Låter fantastiskt. Ja, men... Låter fantastiskt. Nej, men hon har ju också... Rickard Olsson koketterade och drog ur sig en massa konstiga amerikanska namn här tidigare. Har du också, kan du också alla de här, vad fan de heter, Mingus och Bingus? Och så, alltså, kan du dem eller va? Ja, alltså jag hade som sagt en studieperiod då jag pluggade på dem rejält. Och sen föll de bort lite, men sen så hittade jag dem av längtan och lust igen. Och då valde jag lite mer... Bara efter smak och inte efter kanon, så att säga. Vad man förväntades gilla, utan... Min favorit är väl Thelonious Monk. Jag vet inte om någon har nämnt honom än. Han har inte nämnt den. Men nu är han nämnt, så att säga. Jag tänkte det, du lirar ju med Marit Kapla i den här Osebol-grejen. Är det jazz? Är det värmländsk jazz då, eller vad blir det? Ja... Jag skulle säga att det är ganska jazzigt mycket jag har skrivit där. Det passade liksom till Torsby och skogarna mot Norge där. Jag tyckte det, inte bara, men jag tyckte det fanns mycket små dissonanser och blåa toner och synkoper att hämta där, ja. Du, både du och jag är ju värmlänningar. Marit är också värmlänning, fast av den delen av Värmland där knappt ens vi fattar vad de säger. Jan Johansson och Lars Gullin, om vi går tillbaka till 60-talet, som plockade in folkmusiken. Och det här, nu får du inte lyssna. Det är väldigt svårt för mig att komma ut och erkänna att Lars Gullin, som båda var gotlänning och saxofonist, var till en av mina favoriter. Jag kommer aldrig erkänna detta på tv. Men tror du att folkmusiken och jazzen funkar bra ihop då? Det gör det ju uppenbarligen. Det är ju match made in heaven, skulle jag säga. Det kom de på ganska tidigt, jazzgubbarna och tanterna. Även Merit Hemmingsson har gjort fantastisk kombo av det här. Liksom. Nu tittar Mats väldigt ilsket på mig här. Varför är det så dåligt med jazz, tycker ni? Vi tycker... Det är mer att vi ska kunna ha ett alltså, ska vi vara helt ärliga? Antagonist. Att vi ska liksom få ett bra svar och att vi, ja. Vi har gått in i två roller här, du och jag lite, Per. Ja. Men jag tänkte det, Martin, om man är intresserad av jazz och vill liksom få ett bra tips. Vi hade coachen förut, sa Rickard. Om du får komma med ett tips, vem är det? Vem är ditt tips? Ja, men alltså, jag skulle, om jag damp ner från Mars och aldrig hade hört rock, då skulle jag ju vilja att de hörde Stones och Stooges. Och det är lite samma är det med jazzen, att det är ju många av de största som jag tycker man kan börja med. Men om man säger i Sverige, skulle jag fasen, förutom att jazz på svenska som är liksom uppenbart med Jan Johansson, så tycker jag Fäbojazz, den samlingen med Lars Gullin, var någonting som jag kunde lyssna på parallellt när jag fortfarande trodde att jag bara skulle lyssna på rock och grunge. Liksom. Den står över alla genrebegränsningar. Så Fäbojazz med Lars Gullin, den samlingen som jag tror EMI eller Warner gjorde på 90-talet, den är helt
gudomlig. Och det låter så svenskt på det sorgligaste av sätt. Det är liksom som en vintersaga med Monica Tunnell. Det är så vemodigt och grått och fint. Grått och fint. Det låter som om vi pratar om Joy Division. Men, vilket vi gör på ett sätt också kanske. Kanske vi gör det. Du, Martin Hedros, vi tackar så oerhört mycket för tipsen och för jassen. Ja. Och grattis till alla Grammisar igen då. Några år för sent. Jag hade gärna promotat ännu mer, men... Du får komma och spela hos oss någon gång om du är tillbaka i Göteborg. Så får du komma ut och spela. Ja, då ska jag dra en liten jazz-trudelut. Ja. Ska du ha. Hej, hej. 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 God jul på er. Ja, hej. Han är härlig, Martin. Kommer två där. Jag tänkte det, Vanessa, du släpper en platta, eller har släppt en platta, eller släpper en platta, eller har spelat in en platta. Kan du bestämma vad hon... Ja, någonting med platta. Platta. 2018 kom Göteborgs pyramider. Ja. 2021 kommer en EP. Mm. Aha. I början på året. Hur skiljer den sig från Göteborgs pyramider? Inte särskilt mycket. Jo, den är kanske lite mer en röd tråd rent musikaliskt. Göteborgs pyramider gjorde jag ju, den tog ju 6 år. Men den här har bara tagit 2 år. Mm. Hör ni, hon har gått upp i tempo här. Så. Vad heter det, den låten du ska spela för oss om en stund här? Mm. Är den från den EP:n eller från pyramiderna? Den är från den kommande EP:n. Mm. Så då är det första gången man hör den här kanske? Detta är premiär. Och vad heter den låten? Ja, vad heter den? Livet på P-fest. Jättebra. Mm. Jag tänkte att vi skulle... Ska vi ta ett quiz här? Ja, och det är nu då, jag tänker att eftersom Vanessa är göteborgare, vi har även kvoterat in vår man ifrån Nödinge. Där det alltså inte finns jazz, så kan det vara så att Agat, du är väldigt behjälplig här med Vanessa här nu. Om det är så att ni lyckas få ett rätt utav de här tre frågorna. Vilket ni borde få. Då dricker vi Ulf Wagners goda julmust. Just det, Ulf Wagners goda julmust. Du kan öppna den så länge. Ja, vad öppnar du då? Alltså den heter god. Den smakar god också. Jag känner ändå press. Ja, frågor. Det är då... Och så har vi då glas ifrån Kosta. Svensk kvalitetsmärke. Man kan ha designat det här. Precis. Nu har jag öppnat den här. Ska vi ha lite ljud? Kan skicka den där bort. Då kan väl inte öppna sig själva. De är väl vuxna människor. Jag tänkte det att vi skulle också... Ja... Vi ska lyssna, vi kommer alltså ha en liten quiz och sen så ska vi, så att säga, är det fredag och allting. Quizen handlar om musik och det är inte jazz utan det är något helt annat. Och då går det till så här att hon flyttar ut till din sida med mig. Är det ditt? Har du varit kvar? Jag är imperialist. Jag har mitt glas där borta. Jaha. Jag har den mörka tjejen. Vad fick ni för gubbar på era glas förresten? Här var någon blondie här. Ja. Eller med vitt hår. Agge. Ja, det ser ut som Marcus Berg som spelar. Marcus Berg är välkommen in. Ja, men lite hipster-skäggis va? Ja, så precis. Lite lång och killtofs där bak. Ja. Så. Så. Svenska reggae-sångare. Ja, okej. Okay. Då reglerna är väldigt enkla. Mats ställer frågor. Jag är halvmutbart facit. När man vet, då trycker man på ringklockan. Ja. Och så säger man... Vanessa, Agge. Alltså okay. Vi vill ha båda namnen så vi vet att det var ni som svarade. Ja. Okej, det spelar ingen roll vem som trycker men vi måste ha båda. Så att om du trycker så säger du Vanessa och så säger du Agge. Ja, och sen får ni svara. Ni säger liksom inte Vanessa, Agge när ni svarar. Okay. Det säger liksom varsitt. Tydligt där. Precis. Ja, och det är tre olika alternativ. Ett, kryss, två och här kommer första frågan. Tack snart. Jimmy Jazz är en låt av vilket band? Ett, Sham 69, kryss, Clash eller två, Sex Pistols? Jimmy Jazz är alltså en låt av vilket band? Clash, Sex Pistols eller Sham 69? Nu kan vi få ett svar. Ja, fan. Ingen aning. Men... Agge. Och namnet... Agge, han sa Agge. Och då ska du säga Vanessa. Vanessa. Ja, och Agge svarar. The Clash. Det är rätt! Åh, vad bra! Det är rätt! Ni har redan förtjänat jul. Tar vi en klunk i julmusten på den? Vet du vilken skiva du kom från? Nej, London Calling. Det är rätt. Åh, då får du ta en klunk till. Snyggt jobb. Vilken tur att du har med dig honom där ändå. Från Nödinge. Nu ska vi se. Nu kommer nästa fråga. Ja. Clash, en gång väldigt stora i Nödinge. Mats. Ja. All That Jazz var ett svenskt, väldigt svartrocksinspirerat band. Men från vilken stad kom de? Mm. Ett, Osebol. Kryss, Hagfors.
2 Karlstad. Alltså All That Jazz, svartigt band, kom de från Oseboll, Hagfors eller Karlstad? Mm. Vanessa. Mm. Ja, och så, okay. Ja, ja. Mm. Ja. Jag gissar på Hagfors. Hagfors, där de pratar så här. Ja, men jag tänker på gitarr. Ja. Mm. Ja, det var en bra gissning, bra gissning. Men det var tyvärr fel. Okay, nej. De kommer från Karlstad. De kommer från Karlstad. Ja. Men ändå bra, friskt vågat. Ja. Bra, Vanessa. Och det är ingen har ju redan 2 poäng. Så att det... Sista frågan. Ja, nu så! Sonny Rollins var en 7 jäkla saxofonist. Henry Rollins, inte så mycket. Men i vilket band spelade Phil Collins? 1 Black Flag, kryss Genesis, 2 Miles Davis Orchestra. Vi tar frågan en gång till bara för att lätta för de många. Ja. Ska jag med dialekt eller? Ja. Nej, det kan du. Det kan du. Sonny Rollins var en 7 jäkla saxofonist. Henry Rollins, inte så mycket. Men i vilket band spelade Phil Collins? 1 Black Flag, kryss Genesis eller 2 Miles Davis Orchestra. Ja! Kan vi få ett svar? Det vet du, va? Glöm inte säga att jag är med här. Nej, vi tar den. Ja. Vanessa. 1, 2, 3. Genesis. Ja, ja, så bra! Oklart, men det var som vann den med den här Vanessa Agge då skulle svara, för det förstod inte jag riktigt. Ja, men det var men bara... Var samma lag? Ja, då vann ni. Ja, Ni vann, ni får dricka upp jul. Vann ni, då... Eller, ja. Ja, då är det, ja. Vem var vi mot egentligen? Ja, ni var mot... Var mot oss, eller vi... ultrahögen eller något. Jag har ingen aning vad ni var emot. Nej, men nu är vi... Bör vi närma oss... Pudens kärna. Pudens kärna, det är där vi säger farväl alldeles strax. Men innan vi gör det så ska Vanessa och Agge spela en låt och du ska gå och fixa en kamera. Ja, det ska du gör det så ska jag på något sätt hålla... Håll i att säga saker den, i där, telefonen. Så. Och så ska jag koppla över till kamera 3, där är du. Vi har den. Jag måste bara dra en massa grejer. Jag drar ner den där så, den där så, den till där jag är, så. Är med. Där. Jag går ur bild, fixar den. Ni kan gå och sätta er i position. Är det min tur nu? Ja, kamera 3. Medborgare. Nej, vad ska. På måndag så har vi ett annat program då är, som är samma fast i det här, den här kanalen. Då ska vi nämligen undersöka ett mordmysterium i Stockholm. Och det kommer bli oerhört intressant. Vi kommer att gå till botten med ett flera hundra år gammalt mysterium på ett helt för tv-världen nytolkande sätt kan man säga. Här kommer Per in. Jag ska inte bara kolla igen. Den här så vi har den där också. Så. Och sen är det snart jul och jag hoppas att ni tänker på det. Här kommer Per in och hjälper mig med någon som inte har skrivit någonting. Jag ska bara kolla den där. Den ser bra. Ja, den ser halvbra ut. Så är det. Vänta lite gärna, jag ska bara fixa den här. Så där finns det en cool mer kan man säga att solen är din vän, men akta dig för månen. Ja, det var Ulf Dageby som skrev den låten. Så är det. Vi är klara, tack så hemskt mycket för att ni kollade Holger Lund direkt varje vardag klockan 11 i din YouTube eller på Facebook om du känner att du har den preferensen i livet. Nu är det dags, ska jag göra den här, när jag gör den här gesten. Mm. Om jag gör den, som en liten sån här, som en sån... Nej, jag ska. Nej, skit i det. Vanessa och Agge, Vanessa Liftig, varsågod. Alla var där. Inspiration sket i klädkoden. Mörker hypar mest i messenger-tråden. Extas hijackar playlisten. Fysik hånglar med himlen. Tristess drog, kom tillbaks igen. Att det var dans, ingen kollade sin e-mail. Dekadens, alla gör sin egen cocktail. Rymden och minne grät ut i en timme. Subbas och flimmer. De tjotta, de bonda. Snacka skit om varandra. Söp skallen i bitar. La upp allt på Insta. 05:45. Traditionella ryska rouletten. Luft säger till ödet, blunda. Ödet sluter ögonen. Se stopp när jag bläddrar i skolkatalogen. Hamnar på estetklassen. Blunda igen och sätt fingret på bilden. Där har vi tjejen. Knocka skiten ur henne. Ragnar röken på henne.
Skicka kaust på henne, spräng hennes världsbild och släpp henne. Pengarna på svart säger hon kan ta det, pengarna på rött hon kommer aldrig ur det. Pengarna på vitt säger inget av, tiden får ansvar, kör upp dit daglig. Separerade atomer, mänskligt puder i rymden. Vad tror man vet något om verkligheten när alla är överens om den? Men har du känt trippen när du och någon är överens om diffen? Fan vad man kan vara ensam om den, det är då de söver ner en. Sammanfoga atomerna igen, skapa ordning i uppfattningen. Söver ner tills hon är vaken igen. Ställ alla frågor till Carmen, Carmen, vita rocken. Värsta alkemisten, de som känner för mig, de grät hela den julen. Och fi-fi-fo-fum höll mig i sargen. 8 år höll jag mig i den, klättrade ner för barnskälken. Tillbaka till huset, hönan och ägget öppnade dörren. Någonting är annorlunda, får se vad som hände. La mig i sängen, knocka skiten ur henne. Ragnar röken på henne, skicka kaoset på henne. Spräng hennes världsbild och släpp henne. Pengarna på svart säger hon kan ta det, pengarna på rött hon kommer aldrig ur det. Pengarna på vitt säger inget av det, tiden får ansvar, kör upp dit dagligt. Och svart gav mycket cash den dagen. Livet på AV, kvällen blev galen. Ge henne sommar, vad gör hon av den? Låt henne vara. Tiden går vidare, vänder bort blicken. Livet på kontoret, fokar på större angelägenheter. Jättebra. Toppen, vad bra ni är. Hörrni, kul att ni kom och var med oss allesammans. Ni kan titta på Vanessa och Agge här och bara njuta av dem. Och så ska jag plocka fram lilla sponsorskylten här bara. Så blir det jättebra. Den ligger där har den. Så, tack så hemskt mycket för detta. Hej. Sändningen presenterades i samarbete med Kosta. En plats att uppleva. Landvetter bil för tryggare bilägande. Och ICA Kvantum Munkebäck öppna för goda möten.